allihop! Idag så har jag tänkt visa er hur jag har gjort mina badbomber. Jag tänkte inte lägga ut den här filmen egentligen för att det blev inget bra helt enkelt. Den här har typ spruckit, den här formen, så jag vet inte vad som hänt med den. Så jag kommer inte kunna göra fler badbomber om jag inte köper fler formar. Enligt min personliga åsikt så är de inte alls snyggare. Jag hade verkligen en bild i huvudet hur jag ville att de här skulle se ut och de ser inte alls ut så. Problemet var att jag inte hade tillräckligt med ingredienser när jag väl skulle göra det. Jag testade ju först lite olika recept och lite så, och sen när jag väl skulle göra det och jag hade börjat filma och liknande, så inser jag att jag inte har tillräckligt med ingredienser. Därför blev det två badbomber som inte är så snygga, men de är ju ändå badbomber. Okej, ursäkta för mitt otroligt negativa intro där, men badbomberna blev inte som jag ville att de skulle bli. Hur som helst, det här är vad jag använde för att göra mina badbomber. Du kommer att behöva majsstärkelse, epsomsalt, någon form av olja, det kan du välja själv, eterisk olja om du vill att det ska lukta gott, citronsyra, bikarbonat och sen någonting som ger färg. Jag använder mig här av mikapulver som är ett slags mineralpulver, men du kan också använda dig av karamellfärg till exempel. Jag börjar med att blanda 1 dl bikarbonat och 1/2 dl epsomsalt. Och 1/2 dl citronsyra. Sen häller jag även i 1/2 dl majsstärkelse. Och jag vill ha 2 färger i min blandning, så jag delar upp hela blandningen i 2 skålar. Eftersom jag ville ha 2 olika färger så gjorde jag så att jag delade upp ingredienserna. Så i den första blandningen så hade jag 1/2 tesked vatten, ungefär 1 tesked olja, några droppar eterisk olja, jag tog både lavendel och jasmin, och sen även lite mikapulver. Och här valde jag då rosa i den ena blandningen och sen har jag lila i den nästa. När du ska blanda ihop detta så är det viktigt att du blandar försiktigt ner den blöta blandningen i de torra ingredienserna. Annars så blir det lätt att blandningarna reagerar, och det vill du inte att de ska göra förrän du sen är i badet. Och sen gjorde jag då en likadan blandning fast med lila färg. Och jag ber om ursäkt om det här kanske blir jättekrångligt nu, men jag skriver hela receptet nere i beskrivningen. När blandningen är ungefär som blöt sand och du kan göra små klumpar av den, så vet du att den är redo. Jag gjorde en liten ros av lite tvålmassa som jag tänkte att jag skulle ha i botten av min badbomb. Och jag har även lite cypriotisk lavendel som jag tänkte använda mig av. Jag använder mig av ett par formar jag har köpt på eBay som är ungefär som en slags julkula som du kan dela på. Men du kan lika gärna använda dig av till exempel en isform eller någonting annat som du har hemma. Det viktigaste är att packa formarna ordentligt så att hela badbomben sitter ihop och inte faller isär. Som ni kanske kan se så använde jag hela min blandning i min första form. Det var en ganska stor form. Men det var ändå inte tillräckligt mycket blandning för att få halvorna att sitta ihop. Så tyvärr fick jag ta sönder allt igen, försöka dela upp färgerna igen och göra 2 mindre badbomber. Och som ni kan se så blir det ändå en helt normal badbomb, även om det inte blev exakt så som jag ville ha den. Men nu vet jag ungefär hur man gör, och det finns många olika och roliga recept där ute som det bara är att prova på och testa sig fram. Och nu tänkte jag att jag skulle ge en liten visning av hur mina badbomber blir i badkaret.
självklart prova att göra fler såna här i framtiden och testa mig fram, även göra olika, vad ska man säga, dofter och färger och lite sånt. För det är väldigt kul att göra sånt här, men tänk på att se till så att du har tillräckligt med ingredienser hemma. Precis som när jag egentligen började göra tvål, då blev det inte heller jättebra alltid, och det är ju så man lär sig helt enkelt. Annars så hoppas jag att ni gillar den här filmen. Tryck en tummen upp om ni tyckte den var bra och bli prenumeranter om ni vill se fler videos i framtiden eller fler badbomber som förhoppningsvis blir bättre i framtiden. Yes. Hur som helst, ni får ha en toppen dag idag, så ses vi nästa gång. Hejdå! Jag hoppas att jag går igång.